Okej. Jaha. Ska vi åka smak? Ja. Det går bra. Ja. Jag håller på att skriva nu i tändstiftet. Det är att William och Demo bytte om. Så kommer han snart, så ska vi snart åka upp till Nyberge. Och jag ska kolla på mitt tändstift lite grann. Så det är bra. Det är kolsvart. Det ska det inte vara. Min förgasare är lite felinställd. Ja. Så, vi är uppe på Nyberge. Men för fan! Här kommer Elias och hoppar. Vi har kört jättemycket, jag tänker inte filma William, för han sitter bara i sina underkläder. Va? Nej, jag har mina crossbacks på. Ja, okej. Ja, det kan man säga där. Måste han köra med så hög volym, eller? Jag undrar, fan. Det är ett par folk som packar iväg där för att ska åka. Ja, de är väl trötta på det här. Det är ganska främt. Man frågar mig, eller vad säger du? Ja. Här står Bilis kloss. Han har inte punktering. Han har inte punktering. Jag har jävla hårt packade däck så att det spinner överallt. I'm here with the 125. Det här var kopplingen. Ja. Ska vi se det igen. Ja, så nästa gång vi åker hit ska vi ta med kurv. Hur fan du har satt i bild där, det här är kul. Ja, vi ska chilla lite här. Vi som är snart drar hem, vi har inte filmat någonting alls typ. Eller vi har inte filmat något förutom det här. Så det går bra. Så ja, då var vi hemma igen. Eller jag är hemma. William drog inte sig för att duscha, men han kom hit sen igen. Så ska vi tvätta våra krossar lite. Och stövlarna för att... Efter jag spelade in förra klippet så åkte vi lite mer på... Ja, typ en enduro, ett enduroställe som är jätteblött. Vi åkte där 2 gånger. Men min andra gång då ramlade jag och ja, det är så blött där så att det blev... Ja, blött. Oj. Så min cross är jättesmutsig. Men ja, nu ska jag gå in och duscha. Så vi hörs när William kommer tror jag. Eller hur Daisy? Vi ska skaffa en till katt. Vadå? Skulle vi tvätta krossarna eller? Tycker jag. Ja, William i alla fall kommer hit nu. Så kan man bli glad över. Wow. Du kommer missa någon gång. Aj! Men vad gör du? William, kolla. Pillar du på snoppen? Kolla här, nej, kolla. Vad gör du? Okej, vad gör du? Aj! Vad gör du? Du förstör hela filmen! Give me 5! Jag tvättar vid jotten. Ja. Oj, då har vi linat upp de här som ni ser. Vi har kjolat massa. Ja. Skruvar i luftfiltrarna. Japp. Så här ser Williams ut. Vi kan visa hur ditt ser ut. Det här är mitt. Det är inte som det ska se ut. Det är också jätteskitigt mitt. Men hans är ungefär samma färg som det borde vara. Lite mörkare. Mitt är mörkare än vad det borde vara. Och sen, vi tar upp det ljus. Ja. Och kolla. Åh, mitt är så orligt. Kolla skillnaden. Här är mitt, ganska ljust. Mitt är också skitigt för övrigt. Vad sa du? Mitt ser ut som en brun luftfilt, svart. Nu går vi in och tvättar dit. Ja.
Let's make a deal, rubble still skin. She wanna see my purple pickle up in the wind. Okay. Shunk, cut this off, bitch, get in. And if your nigga don't like me, hit chinny chin chin. Huh. Bitch, I'm hotter than a pepper, no mint. Big stepper, no stilts, big tilt. 1K, bought my bitch a new kilt. New skirt, ice skirt, big drift. New grills, 10K, big lift. Oj, mm-hmm. Då, har ni sett, en lång livestream som inte var live. Då ska vi ta av Williams den här just nu. Ja, den är väldigt rostig. Ska vi göra som vi gjorde på eller som Ant gjorde på sin. Mm, om ni inte vet det bara så såg det ut ungefär så här. Ska vi se. Ja, ni ser knappt. Men ja, jag har ju elda på den så. Ja. Så den blev blå och fin. Lite fejdad så. Det är det vi ska göra nu med Williams. Det är inte rostig. Men vad gör det? Eller vi drar ur den här skruven som den är nu. Och den här skruven som är en insektsnyckel. Så du kan hämta hela insektspaketet. Ja. Det hänger på... Där. Jag fokuserar på det just nu. Ja. Tittarna ser det före dig. Det är mitten av skärmen. Där ja. Jag tror jag gissar den största där. Tror jag på den här? Mm. Nu gissar du fan mig rätt. Mm, ser du. Kräten Anton för allt. Jag vet inte hur många gånger jag sagt det. Det är idag då. Nu ska vi i alla fall få av den här. Hej, William. Har du köpt, har gjort ett bra köp? Det är bra. Typ, det är ju den där gummiplutten. Ja. Som vi hjälper att fixa med på min. Den är inte där. Den existerar inte på den. Kan du köpa en ny sån? Sån skulle du behöva. Kanske det jag har typ skakat. Ja, men nu plockar vi av det här. Det går ju nästan att bara... Kolla vad äckligt det ser ut. Nice. Skruva ut den här, den... Och 10. Fan, grävs en billion för allt. Tänk att man kan sånt där utan... Nej, fick man inte handen. Åh, drygt. Ja, vi ska i alla fall få av den här nu. Då har man varit inne och tryckt i vatten och hämtat tändstickor för vi ska elda lite. Och William har... slipat så länge. Se om jag har fått någon progress här då. Williams progress ser ut så här. Ser det nice? Jag hittade inga vanliga tändare så det fick bli tändstickor. Ja, men tror du det här är tillräckligt för att det ska vara... Det där är definitivt tillräckligt. Så jag tycker att du får filma medan jag eldar lite då. Ja, jag kan inte. Nej. Jävlar vad aggressiv det var när jag tog gång. Mm-hmm. Du är redan aggressiv hela tiden. Det är något vi har glömt. Flyttar undan sådana här. Så men olja, det brinner inte. Sprängs lite. Nej, men det är tryck i de här. Det brinner bra. Det där brinner bra också, vet jag. Det här brinner jättebra. Det är brick. Oj, oj, oj. Ska du hålla på med sådana här farliga ting? Åh, ripp. Det luktar gasolen. Skit. Ett tändstickor är inte tillräckligt. Antagligen inte, men vi provar en gång till. Okej, vi tar en liten break här tills jag har gått in och hämtat något riktigt tänderdon. Ja, ni som aldrig har bott i Sverige ska få veta hur det är. Nyss, vi var ute, tvättade krossar, det var skittrevligt. Det var 15 grader varmt. Det var 15 grader, nu är det 12 grader och... Snöregn. Syns jättedåligt. Kan du ta ut din arm och visa? I alla fall, det är spöregn nu. Ja. Men skönt att vi har ett tak. Jajamän. Jag håller fortfarande in och hämtar tändaren dock. Men titta här. Men va? Ja, jag behöver inte in och hämta tändaren. Nu kan du ta kameran igen. Ja. Får jag skruva på? Ja. Så det här borta. Tjena. Vi har, eller jag har gått runt här och eldat på den där. Rätt så länge. Ganska schysst. Vart ganska nice. Och jag gav William med mobilen. Och så råkade han stänga av på någon anledning, eller på något vis. Eller så blev det fullt. Ja, det kan också bli fullt utrymme. Så då har det inte blivit inspelat. Men... Det jag har gjort är att jag har tagit den där torchen. Först använder vi dock sånt här
sån här var skit. Ja, men det har vi fått med. Har vi då? Ja. Okay. Sen har jag liksom gått och bara eldat runt. Ja. Det tar ett litet tag. Men först blir det en ring, sen flyttar han ner ringen. Med först blir det lite bränt och sen blir det blått. Ja, det är skitsnyggt. Så att, är det varmt? Det är jättevarmt. Okay. Så att, ja. Ja. Men ja, vi återkommer om vi filmar in någon mer klipp. Jo. Skulle ha haft lite vatten i den här så vi kunde hälla på. Men så där. Då kan vi se här, den är fin. Och ni skulle ha sett innanför här. Han hade ju inte den där brickan som vi visade. Eller inte brickan, men det är en gummisak. Han hade ju inte den. Ni kan ju se på när han skulle byta avgasrör. Vi skulle ta ut den ur den där. Och vi filmade också när ni kan någon brickan. I alla fall, för att få fast det här. För nu sitter det riktigt bra. För att få fast det. Så, vänta lite. Några brickor där. Om vi kan få fokus. Så ni ser, fokus, så, några brickor där, och sen, vad dåligt, så, några jättemånga brickor där med, då sitter den som den ska. Ja, då sitter den hårt. Och den här sitter också, typ, och den här sitter. Och det, ja, som ni ser så började spörregna, för de här var helt torra. Jag måste kika om de här spörregna, hur fan det. Nej, nu har du lugnat ner sig. Men det var nog det för den här vloggen. Ja. Så vad tycker du de ska göra? Ja. Lämna tumme upp om de tyckte det var bra. Mm. Vilket de borde, för det är bra. Det är redigt bra. Och sen tumme ner om de tyckte det var skit. Ja, vilket ni inte borde göra, för det var inte skit. Så då säger vi hejdå. Och jävlar, just det, vi glömde berätta en historia. När vi stod här och pratade lite varm. Och så kom Anton på... att powerbanken låg ut i regnet. Pissblad låg på... på släpvagnen där nere. En släpvagn där nere. Och sen såg så jävla kul. Han stod och såg ut han så jävla fort. Ja. Det var riktigt jävla kul. Jag trodde inte det var den historien du skulle prata om. Jag har en annan historia att säga. Igår var vi ute och åkte moped och fyllde. Ja. Så skulle jag åka upp på en sten och åka upp till utkikstornet. Ja. Då sprängs min motorkåpa. Alltså på riktigt sprängs. Kedjan knuggla upp i framdrev och bara spräcka. Så här har vi lite delar av den. Ja, det var det delar vi hade här inne, tror jag. Eller den är nog mer någonstans. Men den, ja, den sprängdes. Skruvar, så jag ska köpa en ny sån. Ja. Jag ska köpa en ny sån och så har vi ju såklart själva coren här. Och så kedjan också hoppa. Let's make a deal, rubble still skin. She wanna see my purple pickle up in the wind. Okay. Shunk cut us off, bitch, get in. And if your nigga don't like me, hit chinny chin chin. Bitch, I'm hotter than a pepper, no mint. Big stepper, no stilts, big tilt. 1K, bought my bitch a new kilt. New skirt, ice skirt, big drift. New grills, tank.